kommer vi släcka en gång till till line-upen. Ja. Vi har två gäster på isen. Vi har Albin Sjöman, nummer 18. Och vi har Ville Göte, nummer 19. Villes favoritspelare är nummer 9, Emil Johansson. Och Albins favoritspelare är nummer 18, Mattias Wiklund. De ska lägga varsin straff och vi säger lycka till. Yeah.